svara! Retur av Unger. Och så har vi en trepoäng. Två enkla poäng istället. Tars av Gabriel, vi har fem sekunder kvar på skottklockan. Rivera hela vägen till korgen, använder plank. Oj. Pass. Fantastiskt pass. Första halvlek för Helsingborg spelar ju väldigt, väldigt tungt på sin första femma. Ja, ny trea. Passar bort den. Fem kvar. Här kommer räcka för att hitta ett avslut och det gör man. Och stopp! Defensivt här i norrut. Kan man inte släppa en sån kille fri? Nej, det kan man inte. Kvar. Ska vi se vad man hittar på. Tuff tvåa som går in. Kvar. Step back. Ja. Kilos vikt av en lagnål som har sagt att den bollen äntligen gick in. Fin passning så här. Ja.